sjuka platser som folk har hittats på är det jag tänker bjuda på för idag. Varmt välkomna ska ni vara till en ny video. Hörni, idag så är det Johan Anderssons tur att bli dagens shoutout. Och jag vill påminna er om att jag har en till YouTube-kanal. Den heter Mordkanalen och finns länkad ner i beskrivningen. Både kanalen och den senaste videon. Det är en kanal med enbart true crime från hela världen. Missa inte den kanalen. Och jag skulle vilja veta, hur många tummar upp är det efter att du har tummat upp på dagens video? Kommentera det i kommentarsfältet så syns vi där efter videon. Men luta tillbaka för att nu kör vi igång denna riktigt intressanta och sjuka video på en gång. Först ut så börjar vi med en händelse som skedde i oktober år 2006 i Arizona. Brandkåren där fick ett samtal om att grannen hade hört ett väldigt otäckt ljud komma från grannhuset. Brandkåren kom dit för att det hördes uppifrån från typ takhöjd, men det syntes ingenting. Så brandkåren kom på plats och började utforska vad var egentligen som hade hänt. Och det visade sig att i skorstenen så fanns en person. Där var ägaren till huset och den här ägaren satt fast, skrek på hjälp. En timme satt den här ägaren där inne i skorstenen och anledningen till att ägaren var i skorstenen var för att han hade låst in nycklarna inne i hemmet, glömt nycklarna, tappat nycklarna, vad vet jag. Nycklarna hade han inte i handen så han tänkte att jag tar mig igenom skorstenen. Han fastnade. Och brandkåren hjälpte då den här mannen att komma loss och allting slutade bra. Men förstå själva, men snälla någon, ring en låsmed eller någonting, inte hoppa igenom skorstenen. Ho ho ho! Extra tur i vardagen, det behöver alla. Vet ni hur ni ska få det? Genom att tumma upp på dagens video, då kommer ni att se vad som kommer att ske. Ni kommer inte ångra er, jag garanterar det. Tumma upp på dagens video och få extra lycka framöver. Missa inte chansen. Nu ska ni få höra en riktigt sjuk historia om Suzanne Pike. Och det var 1965, så många år sedan. Suzanne var i 20-årsåldern och hon skulle åka iväg på ett idrottsevent där hon sköt pilbåge. Hon hade förlorat sin farbror 7 år tidigare. Han försvann spårlöst. Men den dagen hon var på skjutbanan och skulle skjuta pilbåge så såg hon en man som såg exakt ut som hennes farbror Larry. Hon gick fram till honom och sa, alltså du är min farbror och du ser exakt ut som min farbror. Och han sa att nej, jag heter John, jag heter inte Larry och jag jobbar i en annan delstat, där var i USA. Han jobbade som nyhetsreporter och bla bla bla. Han berättade om sitt liv, han hade fru och barn och allting sånt. Men hon kunde inte sluta tänka på att det här måste vara min farbror. Så hon tog med sig, hon frågade den här mannen, John, kan du följa med mig till polisstationen och bevisa att det inte är du? Och han tyckte att, ja men självklart kan jag göra det, för jag är John och inte Larry. De gick till polisstationen och fingeravtryck togs. För att Larry hade varit med i militären. Så hans fingeravtryck fanns redan registrerat hos polisen. Så de gick dit, fingeravtryck togs. Och det visade sig att den här mannen var Larry. Det var hennes döde farbror som hade dött 7 år tidigare. För historien hur den här Larry hade förlorat sitt liv var genom att han hade varit ute på sjön. Han var ute och åkt båt och varit med om en båtolycka. Efter en tid så försvann han bara. Han försvann spårlöst. Och efter 2 år efter den där händelsen så förklarade staten honom död. De kunde aldrig hitta honom, det fanns inga spår efter honom. Så försvann bara spårlöst. Men det som egentligen hade hänt var att den här Larry hade vaknat upp en dag och trott att han var John. Och han hade påhittade minnen i huvudet, han trodde att han var en annan person. Och i alla fall en lång historia, kort. Larry blev John, skaffade sig en ny fru, skaffade sig ett nytt liv i en annan stad. Han hade ingen aning om vad som hade hänt tidigare. Och en dag av slumpen så träffade Suzanne sin farbror och det visade sig, alltså hur sjukt det är det här, alltså den här historien är så sjuk. Och det visade sig också att den här Larry led av en typ av tumör i ögat som hade lett till att han hade tappat stora delar av hans minnen efter den här operationen för att operera tumören. Så glömde han bort allt. Och det är en väldigt invecklad historia, men historien fick sig ett slut genom att Suzanne fann sin döde farbror. Alltså vad är oddsen?
År 2011 så vaknade Christine Knives upp den 21 juli på natten. Hon hörde vrål från gatan. Hon tittade ut från sin lägenhet och hon såg liksom ben sticka upp från marken som sprattlade. Hon tänkte, men gud vad är det här? Så hon ringde till polisen och polisen kom på plats för hon ville liksom inte själv gå dit. Polisen kom på plats och det visade sig vara en man, en 21-årig man som satt fast i gatubrunnen. Alltså på riktigt satt han fast. Han hade suttit fast i 45 minuter sedan tidigare. Och polisen kom på plats för att se vad i hela friden var det här. Och det visade sig att den här mannen hade varit rejält alkoholpåverkad. Han hade tappat ner sin telefon och det var därför han var i den här gatubrunnen och fiskade. Men han fastnade. Som tur är så slutade det här på ett bra sätt. Han fick ju hjälp från polisen och drogs upp. Men det där är en läxa till er där ute. Att gräv inte i gatubrunnar för ni kan fastna. Nu till vårt kära grannland Norge. Och det var i augusti 2016 som brandkåren fick ett samtal. Och det var från en allmän toalett. Det var en person som hade bevittnat hur en man satt fast i toaletten. Och när brandkåren kom på plats så det enda som syntes var då hur fingrar stack upp från toaletten. Från en väldigt liten toalett. Och brandkåren började då sitt räddningsarbete och det visade sig att den här mannen, även han hade tappat ner telefonen i toaletten och dykt ner. Dykt ner i toaletten. Och då kände man ju bara, why. Och det här var ingen vanlig toalett som var connectad, alltså var inte kopplad till ett vanligt avloppssystem. Utan det här var en toalett som samlade på sig allt goigt och tömdes då när det var dags. Alltså efter x antal månader det var tillräckligt mycket skit och piss. Men i alla fall den här mannen var fast i toaletten. Han hade fastnat och åkt in i toaletten. Gud vet hur. Han satt fast och stod i toaletten i över en timmes tid. Och det var bajs och kiss upp till hans knä. När brandkåren hade fått ut mannen till slut ur toaletten så var han täckt inte bara i bajs och kiss utan sin egen spya. Förstår ni? Den 5 maj år 1979 så vaknade Steven Kubik upp och han var då 23 år gammal. Han vaknade upp på vägen, helt ensam. Ingen person, ingen bil, ingenting. Utan han vaknade upp från en lång minneslucka. Det enda som fanns där var hans ryggsäck och några skyltar med... Det stod på de här skyltarna olika städer, precis som att han hade stått och lyftat med olika skyltar. Han vaknade upp från en blackout på riktigt. Han hade ingen aning om vad som hade hänt. Och det visade sig att Steven hade varit försvunnen i 14 månader. Det var ingen som visste vart han var. Han hade nämligen varit ute på en skidtur. Han hade varit ute och skidor, men den dagen kom han aldrig tillbaka. Och de sista spåren av Steven var vid en sjö. Så räddningstjänst trodde ju då att han hade ramlat ner i sjön och omkommit. Att det var någon typ av olycka. Han var försvunnen i 14 månader tills den dagen den 5 maj då han vaknade upp. Han vaknade upp. Han började ta sig från sin plats där han då hade vaknat upp. Alltså det var helt svart i skallen, han mindes ingenting. Han besökte sina närmsta släktingar i närheten, inte i närheten, men han färdades dit och trodde de fick en chock, de trodde att han var död. Efter 14 månader återvände han och det sjuka med det här är att han bestämde sig där och då att han måste ta reda på vad var det som hade hänt under de här 14 månaderna. Vad hade han gjort? Vart hade han varit? Och han påbörjade en resa för att finna ut sanningen bakom denna stora 14 månaders blackout. Och Steven delade aldrig med sig av vad som egentligen hade hänt under de 14 månaderna. Utan det behöll han för sig själv, om han ens fick reda på det. Det vet vi inte. Han har inte bekräftat det, han har inte gått ut med det i allmänheten. Det enda vi vet är att han vaknade upp den 5 maj och visste inte vad han hade gjort de senaste 14 månaderna i hans liv. Nu till en händelse som inte hände för allt för länge sedan. Det var faktiskt i år, i februari år 2022. En man vid namn R. Babu var i södra Indien och bergsklättrade. Han var med en grupp och det var typ som en guidad tur, inte en guidad tur, men det var en grupp som var ute och klättrade i bergen. Men han bestämde sig för att han ville fortsätta på egen hand och det var det värsta beslutet han någonsin kunde ta. Eller det kunde ha blivit, eller det blev det ju, men ja. Det som hände var att han fortsatte på egen hand. Han klättrade upp i berget och nådde nästan toppen, men tappade greppet. Han tappade greppet och det här var ju ute i vildmarken, så han hade liksom ingen
säkerhetslina eller något liknande, utan det var fri bergsklättring. Han tappade greppet och det var nära att han förlorade livet där och då. Men som tur var så fanns det en typ av inbuktning på bergskedjan och han föll in i den här inbuktningen. Alltså det var inte en stor, ni ser själva. Han blev stående där, livrädd. Alltså han trodde ju verkligen att för det första att han skulle dö i fallet, men också när ska någon komma och hjälpa och rädda mig. Så han var ju livrädd när han stod där. Och till slut, 2 dagar senare, 48 timmar senare, så kom räddningstjänst och fann our Babu. De räddade honom och jag kan lova, jag kan garantera er att han kommer nog inte freestyla så mycket framöver eller försöka att ta sig an egna små äventyr på det här sättet. Jag undrar om han någonsin kommer att bergsklättra igen. Förstår ni? Alltså skräcken. Han står på typ så här en pytteliten plats mitt uppe i bergen. Helt ensam. Utan mat. Utan alltså ingenting. Den 25 oktober år 2011 så skedde något riktigt osmart. Och det var i Kalifornien. Det var en kille som hade slagit vad med sina vänner om att han skulle få plats i ett träd. Det var ett träd som var ihåligt och det var ett djup på 1,5 meter. Och han sa det, ja, om jag får mig in i det här trädet får jag 1,000 kronor då, alltså $100. Och det var en vadslagning som vännerna gick med på. Han klättrade in i trädet och fastnade. Brandkår kom på plats och ni ser själva på bilderna. De fick ju se något riktigt dumt. Han hade alltså frivilligt klättrat in i det här trädet och fastnat. Det tog hela 90 minuter för brandkåren att rädda den här unge mannen. Ja, jag hoppas att det var värt de där 1,000 kronorna. Förstå själv att sitta fast i träd på det där sättet. Nej, nej tack. Det, mina damer och herrar, var allt jag tänkte bjuda på för idag. Hoppas att ni gillade dagens video. Glöm inte att kommentera vad vill ni se framöver. Glöm inte att tumma upp också och följ mig jättegärna på Instagram. Där heter jag Valin Lea. Tusen tack för att ni tittade och jag är ledsen för att jag tagit tag i när jag uppdaterat er här på YouTube. Men jag har precis tagit ut en visdomstand. Jag var svullen, knappt kunde prata, men börjar återhämta mig så. Nu förhoppningsvis kommer jag att publicera lite fler videos och ja, jag hoppas att ni tittar. Ha en fantastisk fin jul hörni och ta hand om er. Puss på er, god jul, gott nytt år, hejdå!